Är det ett proffs på ytan eller ett ytligt proffs? Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan. Idag ska vi kika på Surface Pro 6. Japp, så långt har vi kommit. Det här är ju en väldigt unik liten enhet. Det är ju en laptop i surfplatteformat som har blivit väldigt populär för att det går att använda den på väldigt många olika sätt. Har ju touchskärm så det går att måla på den, har stöd för penna så att man kan måla med precision. Går att sätta på tangentbord eller så använder man den helt enkelt som den är. Nytt med den här generationen är dels att vi har 8:e generationens Intel-processor. Men kanske viktigaste av allt är att den även nu kommer i svart. Och den här nya svarta är en ruskigt läcker mattsvart som verkligen äter upp ljus. Och Windows-loggan är fortfarande speglar så vi får en väldigt snygg kontrast här mellan mattsvart och mörka speglar. Så otroligt snygg finish på den här enheten. Och vi har tänkt att gå igenom den här enheten så vi tar och börjar här på högersidan där vi har ett gäng anslutningar. Vi har en mini-DP. Vi har en USB-A 3.0 och så har vi en Surface Connect. Denna får man ju ladda igenom om man så vill, men det går ju även att stoppa in en Surface-docka som ger oss tillgång till ytterligare anslutningar. Lite snyggt dolt här under, syns in där, har vi även en micro SD-kortsläsare, väldigt snyggt undanstoppad. Och tar vi och fortsätter från vänstersidan till ovansidan skärmen så kan vi kika vad vi har där. Till att börja med så har vi hela den här längan som går runt hela enheten. Detta är ventilation, det är en fläktlös enhet som har automatisk eller naturlig bara ventilation, så inga aktiva fläktar. Här uppe ser vi ju bevis på att det även är tänkt att användas som en surfplatta. Där vi har volymkontroll och en powerknapp eller låsknapp då för att öppna enheten när man inte har något tangentbord. Och tar vi och vänder upp den och kikar på vänstersidan så ser vi att vi inte har någonting förutom en 3,5 mm hörlur och mikrofonkombo. Och kikar vi under skärmen så ser vi att vi även här har någonting lite glittrande. Här har vi nämligen vår anslutning för att fästa en type cover, alltså ett avtagbart tangentbord. Som ni har sett har vi kört lite olika vinklar när vi har kollat på sidorna och detta är ju tack vare deras fantastiska kickstand. Byggt helt i aluminium och har väldigt bra inställningsmöjligheter. Här ungefär så rakt upp som den står naturligt. Men trycker man ner den så går det att fälla den ganska rejält mycket mer. Hela vägen ner mot bordet i princip. Detta ger dig ju väldigt bra inställningsmöjligheter rent ergonomiskt när du vill använda den som en touchskärm till exempel med pennan. Om du ska måla så är det ju väldigt trevlig vinkel att ha den så här. Eller föredrar du att ha den lite högre så är det en väldigt stabil konstruktion. Så går det även att vila handen på den när du har den lite längre upp utan att den sjunker ner för den sakens skull. Och för dig som vill vara den enda personen på konserten som använder din surfplatte-laptop för att ta bilder så finns det även en kamera här på baksidan. På tal om kameror så har vi även en kamera på framsidan, alltså vid skärmen, ovanför skärmen. Denna är en Windows Hello-kamera så det går alltså att logga in med ansiktet. Hej! Ja, som ni ser så är det en ögonblicklig inloggning. Väldigt smidig att använda, framförallt när det är en surfplatta som man tittar på. Så du bara plockar upp den och trycker på powerknappen så loggar den in automatiskt. Och under kameran hittar vi som vanligt på Surface-produkter oerhört trevliga skärmar. Det här är en Pixel Sense-skärm med 3.2-formatet. Den har upplösningen 2736 i sidled och 1824 i höjdled. Med andra ord väldigt bra pixeltäthet. En väldigt krisp och trevlig skärm. Den är bara 12,3 tum stor så vi får väldigt många pixlar och väldigt bra detaljrikedom även på den här storleken. Det här är en touchskärm med 10 punkters multitouch, med andra ord är den gjord för att kunna använda utan några tillbehör. Därför kommer du även kunna växla. Det här är ju vanliga Windows-miljön, men det finns ju även en surfplatteläge. Denna så får man ju då istället för menyerna så får man med som appar i en telefon. Och en annan trevlig fördel med att det här är en högkvalitativ touchskärm är att vi även kan använda Surface Pen med god effekt. Med denna så kan du till exempel skissa. Kan vi visa min fina lilla teckning jag gjorde precis här innan. Men med denna då så får du 4096 nivåer av tryckkänslighet så att du kan, beroende på hur hårt du trycker då, få olika resultat. Och detta är ju ett oerhört mervärde för dig som inte vill köpa en dedikerad ritskärm. Så du kan helt enkelt använda den med goda resultat som den är. Det är ju inte proffsstandard men det är väldigt nära och framförallt så kan du göra väldigt mycket med den tack vare den här pennan då.
Men när du målar klart och vill använda den som en laptop istället så är det bara att sätta pennan på skärmen, köp separat för övrigt, och sätta in din type cover. Men det här är ju ett tillbehör, men ett väldigt bra sådant som framförallt belyser styrkan med den här enheten. Denna gör, det tar inte längre tid än så här att göra om den från en surfplatta till en laptop med tangentbord. Och det här styrkan i den här enheten ligger. Den klarar sig utan pennan, den klarar sig utan tangentbordet, men när man behöver dem kan man lägga till dem. Så här får du alltså laptop-prestanda, fläktlös i och för sig, men det är fortfarande en i5, LPDDR3 och NVMe-disk så att du får god prestanda för vardagssysslor. Och när du vill så kan du helt enkelt bara lägga på tillbehör som gör den till en helt annan typ av enhet. Och ja, som ni ser så går det även att köpa typecover med Alcantara nu. Men det finns ju såklart svart standard som passar med just den här modellen. Och för dig som undrar vart högtalarna sitter så kan vi berätta att de sitter på sidorna av skärmen, uppe i kanterna. Väldigt trevligt att se att de har så kallade front-facing speakers som alltid då kommer ha ljud direkt mot dig. Lägg på 13 timmars batteritid på det också så har du som sagt en väldigt flexibel laptop, surfplatta, ritplatta, du väljer själv. Men är du inte ute efter flexibiliteten så har ju även Microsoft Surface Laptop. Denna är väldigt lik Surface Pro i vad den gör för någonting. Bara att det är en klassisk laptop då som inte har den flexibiliteten. Så ute efter det så kan vi rekommendera att kika på vår genomgång av den och kika vad den handlar om. Du hittar länk till den nedan. Men är du ute efter en Surface Pro 6 så hittar du såklart även länk till den med dess olika specifikationer. Det finns ett gäng olika modeller, till exempel i5, i7, olika mängd LPDDR3 och olika mängd NVMe-lagring. Men det får avsluta vår genomgång av Surface Pro 6. Får gärna ge kommentarer i kommentarsfältet om vad ni tycker om den och vad ni hade använt den till. Om inget annat så är det i alla fall en väldigt trevlig och flexibel liten enhet. Välbyggd och har moderna komponenter. Och det var allt för mig för den här gången. Jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess!